Det här är OnePlus Nord C... Vänta. OnePlus Nord CE... OnePlus Nord CE 3 Lite 5G. Det är hela namnet på den här riktiga tungvrickaren till namn på den här mobilen. Vilket känns lite konstigt när den enda andra OnePlus-mobilen i år som släppts än så länge bara heter 11. Så vi tar och ignorerar det där opraktiska namnet och tittar efter vad det är för mobil istället. Det här är alltså OnePlus nya mobil i 4000 kronors klass. En uppföljare till samma telefon förra året med en tvåa istället för en trea i namnet då. Den kostar 3990 och det är alltså en liten prishöjning från föregångaren som kostade 3490 när den kom. Och för det så får du faktiskt inte så himla mycket uppgradering i sig. Du får 8 GB RAM-minne istället för 6 GB och du får en bättre, eller en åtminstone mer högupplöst kamera. Annars är det mesta sig likt. Den kör Snapdragon 695 som ger den halvbra prestanda skulle man nog säga. Med i den här 4000 kronors prisklassen. Det finns betydligt snabbare och mer kraftfulla mobiler från andra tillverkare. Däremot så är det positivt att den har väldigt mycket RAM-minne då, som gör att den är lättare att multitaska med än många andra. Du får också stort batteri på 5000 mAh och väldigt bra snabbladdning. En laddare medföljer med hela 67 watts effekt så att du kan fylla hela batteriet på mindre än en timme. Designen både tilltalar mig och irriterar mig lite grann med den här telefonen. Visuellt är den ju väldigt slående snygg så här. Framförallt den här limegröna varianten. Det finns också en modell som är helt svart istället om man är lite tråkigare. I bägge fallen har den då ett sånt här blank baksida med droppformade kanter runt omkring. Som i alla fall ser snyggt ut. Den är dock tyvärr inte så himla bekväm att greppa med de här vassare och rätvinkliga kanterna. Som dessutom är ganska så basic plast med rätt billig känsla. Det är till och med så att det knarrar lite grann om man greppar den här telefonen för hårt. Så att byggkvaliteten är väl kanske inte riktigt i topp. Men det är ju ändå en halvbudgetmobil här i alla fall. Så man kanske ska begöra för mycket. Den har en IPS-skärm på 1080p-upplösning och upp till 120 Hz bildfrekvens. Som klarar sig hyfsat i de flesta lägen. Det den däremot inte riktigt klarar av det är att i de här 120 Hz får den här riktigt direkta och absolut taktila känslan när man sveper upp och ner på skärmen. För att den klarar inte riktigt av pixeluppdateringen så snabbt. Däremot levererar den sina 120 bilder per sekund då. Men det är inte riktigt samma känsla som i riktigt bra IPS-paneler eller i en OLED. Skärmen kan också bli en orsak till att du inte riktigt får ut så mycket batteritid ur den här telefonen som man skulle kunna tänka sig att en 5000 mAh-telefon faktiskt ska klara. För att med stor skärmyta och om du drar upp den relativt hög ljusstyrka så äter den batteri ganska så fort. Speciellt om den då kör på de här 120 Hz-läget. Vid första anblicken så ser baksidan ut som den skulle ha två stycken stora kameror bak till, men det är inte helt sant. Den har en 108 megapixlars kamera och sen två stycken som vi egentligen bara ska kalla för stödkamera. Det är en liten makro på 2 megapixlar och en 2 megapixel sensor för djupseende. Du har med andra ord ingen vidvinkel och du har ingen optisk zoom. Optisk zoom är för sig ingenting som man förväntar sig i den här 4000 kronors klassen. Det är det nästan ingen som har, men däremot är det många som har bra vidvinkel och det saknas här faktiskt. Den kameran som man får är bra, men bildkvalitetsmässigt är det ingen större skillnad på den här och föregångarens 64 megapixels sensor. Det ser ungefär lika bra ut. Det den däremot kan göra som inte föregångaren kunde var att få bra förlustfri digital zoom. För att sensorn är lite större och den har fler pixlar då, så att du kan komma ner till 2x eller 3x zoom i den. Digitalt och det ser fortfarande skarpt och högupplöst ut upp till ungefär 12 megapixel foton. Så ja, det trampas lite vatten här från OnePlus i det här fallet. Snygg design som tyvärr inte riktigt är lika behaglig att använda som den är snygg att titta på.
Och uppgraderingar för övrigt som förutom att den faktiskt fått stereoljud nu, vilket inte föregångaren hade, så det är ett plus. Så är uppgraderingarna inte så himla intressanta egentligen. Och då kan du nästan lika gärna köpa en OnePlus Nord CE 2 Lite 5G istället. Som numera kostar ungefär 2500 spänn om du går ut och letar lite grann i butiker efter.